Vad tror du att hon jobbar med? Jag vet inte. Vad tror du då? Vad kan det vara? Kanske fotboll. Jobb, kläder och förklara saker. Kanske gör någon tidning. Kanske mitt tåg. Jag tar mer tåg. Kanske med tidningar. Jobbar med borg. Med borg? Vad gör man då? Men man... jag vet inte. Det är lite oklart. Ja. Spela fotboll. Jobbar med film. Jag tar med musik. Spel. Kanske bara jobba. Han bara ler. Kanske jobbar med dator. Jag tror att han går runt och ser glad ut. Han kanske jobbar som lärare i skolan. Kanske han sjunger. Hon är förvånad och dansar. Jaha, jobbar hon med det? Sen har jag ut som hon jobbar också. Hon jobbar. Men vad tror du hon jobbar med då? Jag tror att hon sjunger. Hon kanske jobbar med musik. Kanske spela teater. Dansar. Han jobbar med två. Han lägger upp 2, 2, 2. Så jag nog också sjunger. TV-program. Han kanske jobbar på TV. Han kanske jobbar på Idol. Vad gör den här killen då? Ja, på TV. Hon går. Ja. Ja, så är det nog. Hon jobbar med... Jobbsaker. Hon då? Hon kanske går i gymnasiet. Kanske jobba på Burger King. Kanske det är. Det är sant.